Köpa! Jo, hörrni, nu är det redan lördag. Och jag har varit Dollar Store med min stödperson. Alltså min bästa stödperson. Som ni såg på, om ni följer mig på Instagram, så la jag upp på en dollar, lite på skoj, att jag ska på lite iväg med min stödperson och allting sånt. Men hörrni, jag frågade er om det var viktigt att du veta priset eller att det var inte så viktigt. Och det var, jag tror det var en som kommenterade att ja, priset är viktigt för mig. Och en skrev så här: ja, en Dollar Store haul. Så jag vet inte om den där som skrev så här: ja, en Dollar Store. Så kanske det betyder ja, en Dollar Store haul och att priset är viktigt för den personen. Jag vet inte. Men jag kan visa så här. Ni kanske har sett när alla gör en Dollar Store haul. Jag tror att ingen har missat någon har gjort en Dollar Store. Felicia Bergström har gjort det, Therese Lindgren har gjort det. Jag är inte säker att Thomas Dekeris har gjort det. Men jag vet i alla fall Felicia Bergström och Therese Lindgren har gjort dem. De halen. Det vet jag bara. Och varje sak kommer jag berätta vad det kostar. Och slutsumman kan ni få se titeln här uppe som jag har skrivit upp. Eller så säger jag vad det mycket det kostar. Jag säger både och på kvittot. Och där på titeln. Vi börjar, så kan jag lotta lite. Så vet jag lite så att man kan förklara för er. Det är en sak som jag måste ta bort en sak innan. Så. Ja, jag kan klippa bort den här sen. Jag köpte faktiskt till mig. Jag köpte till mig faktiskt ganska saker. Och två saker till min systerson. Så jag hoppas nu, Hugo, att du inte tittar på den här videon. Det är en födelsedagspresent också. Men den här saken köpte jag till mig själv. Jag köpte en modjekudde. Alltså, om ni undrar varför jag köpte den här skratt. Jag skrattar väldigt mycket. Alltså, om det är till min stödperson jag skrattar hela tiden med henne. Eller om jag skrattar för mig själv. Man får skrattanfall. När jag är med familjen, släkten och sådär. Den här var ganska skön. Ja, man ska inte ha så här, men så. Det var ganska, alltså det var så skönt. Men den här, alltså den här emoji använder jag inte så ofta, men den tycker jag att den passar in mig faktiskt. Om ni undrar varför är det här, det är lite trådar bara. Det har varit en prisgrej. Och den här emoji-kudden kostade 30 kronor. Alltså det var inte så farligt. Men jag ska försöka hitta några emoji-kuddar till. Som är en pussgubbe och en cool och hjärtat. Om ni har något förslag var finns det att köpa emoji-kuddar, så kan ni bara skicka kommentarerna ner. Så den kostar 30 kronor. Ska vi se. Sen köpte jag gummisnoddar natur. 10 kronor. Det stod ju 10 kronor, jag behöver se på kvittot. 10 kronor faktiskt kostar det. Jag använder gummisnodd till mina byxor. Alltså så här. Jag vet inte om ni ser, men det gör jag faktiskt med mina byxor. För det lärde jag av med min syrra väldigt länge sedan när jag gick i lågstadiet. För istället för att vika upp dem så har jag alltid gummisnodd. Det är tips till er faktiskt, de som använder jeans idag. Japp. Här köpte jag till min systerson. Det står så här, det är en bok. Och så står så här. Så här borstar du tänderna. Men han är ju duktig att borsta tänderna varje dag. Men heter det. Den här boken hittade faktiskt min stödperson faktiskt. Och den här boken ska vi se. Så här borstar du tänderna. 70 kronor. Alltså det är inte så farligt faktiskt. Jag tror det var lite bokrigare faktiskt. Ja, dollar stod det. Sen köpte jag faktiskt kökssvampar. Och det behöver jag. Nej, jag är inte som Kami. Just det, Kami har också gjort en Dollar Store haul förresten. Hon gillar ju svampar att äta. Men nej, jag äter inte med svampar. Jag använder det när jag diskar. Jag använde det förut. Sådana diskborste. Men inte nu längre faktiskt. Jag tycker det är så här lite så här.
Nu använder jag bara diskborsten när jag ska rensa avloppet eller toaletten eller så. Och jag vet att det låter lite snuskigt då. Ja. Ja, tvättsampan är står inte någonting på den. Det står ju så här 2 för 10. Men jag köpte bara en. Ja, jag fick dem med 20 kronor. 10 kronor. Tidningen. Jag fick dem med 10 kronor. Det stod bara 2 för 10. En köksvampsvamp. En. Ja. Vi säger att den kostade 20 eller 10 kronor då. Sen köpte jag... Alltså, idag är det Mello. Alltså den riktiga finalen som går direkt till Eurovision och presenterar för oss i Sverige. Och de ska bjuda på, eller de ska ju bjuda på popcorn, tror jag det var. Popcorn eller var något. Men jag sa till min stödperson, jag vill inte ha popcorn. För det, alltså det sista mellan tänderna. Och sen gillar popcorn inte så jag värst mycket. Men jag köpte en sak till mig själv där inne. Så jag ska... Så jag ska faktiskt äta en sån här. Alltså jag ska återförena, så köpte jag sån här godishamburgare. Så jag ska köpa det, ska äta det faktiskt. Så jag köpte 2 stycken. Så ska vi se hur mycket det kostade här då. Vad är den då? Här. 2 stycken. 2 stycken. Och det var 10 kronor. 10 kronor kostade det faktiskt då. Man får återförenas lite. Sen köpte jag, alltså igår pratade jag med min syster och min systerson och min svåger. Och igår sa heter Hugo så här: Måste. Då sa jag, ja, vad är det? Ser du min han sa att ser du min brandbil? Men han visade sin brandbil. Men nu Hugo, nu får inte du se. Nu har jag din kära moster. Alltså jag köpte en större ambulans. Och ambulans kostade som... Ambulansen. Ja. Det var inte lätt att hitta den. Mjölk, gummisnod. Arbetsfordon heter det. Ja, ja, arbetsfordon. Den kostade 90 kronor. 90 kronor kostade den faktiskt. Det var faktiskt, aj. Slog mig i kanten av den. Det var... Det var inte lätt att stå och hitta födelsedagspresent till Hugo, för det var inte så mycket grönsaker. Det är inte så mycket leksaker de har där på Dollar Store. Det är lite dåligt tycker jag. Men de hade väldigt mycket maskerad och allting sånt. Och, ja. Sen köpte jag faktiskt till mig, ja, jag köpte till nästan i stort sett allt till mig. Jag köpte faktiskt... 4 notislappar och jag är beroende av notislappar. Men det är inte för det. Det är för att jag ska anteckna och allting sånt. Så jag köpte faktiskt 4 stycken. Det stod så här. 2 stycken för 10. Så det blev 20 sammanlagt. Så jag tog samma färg faktiskt. Grön faktiskt. Och sen sista köpte jag faktiskt 2 drycker. Och det tog jag Ramlösa, fläde och lime. Jag kan visa alldeles strax. Och en champis. Och det var 2 för 10. Jag köpte den här. Jag har redan druckit upp den här. Och sen köpte jag en champis. Det var länge sedan jag drack det faktiskt. Ja. Och det var allt jag köpte faktiskt på Dollar Store. Jag hoppas att ni är nöjda i den här videon. Och i slutsumman blev så faktiskt 273 kronor. Det var inte så farligt faktiskt. Förlåt jag låter så här, men det är det är inte så mycket. Alltså de har faktiskt billigt tycker jag. Men heter det, som jag sa, hoppas ni gillar den här, heter Dollar Store Harlem. Så gilla den här videon och prenumerera.
så blir det en ny video nästa vecka. Så se fram emot då. Hej!